Kappa Resort och vi åker till Kappa Rutabål i Fridika. Och sidan kommer ut. Och den som fångar med publiken får... Ja, och nu har vi lyckats presentation från Bokforum. 250 kronor. Så vi kan hämta nya för det. Men av oss också. Och fjärde målen då, kommer han från nummer 6. Ida Börjesson. Det är nummer 42, Fredrik
Thank you.